Varmt välkomna hit. Jätteroligt att se så många här idag. Idag är det ju Safer Internet Day, en dag som faktiskt firats i, vad blir det, 14 år nu, som är ett sånt här EU-initiativ. Det är 130 länder som är med och firar Safer Internet Day, som är en liten påminnelse för att skapa egentligen ett bättre klimat på nätet och framförallt för våra barn och våra unga. I en del andra länder är Safer Internet Day mycket större och mycket mer känt. Men förhoppningsvis så blir det mer och mer uppmärksammat även i Sverige. För vi tycker att det är en bra dag och en bra dag att uppmärksamma hur vi skapar liksom ett bättre nät för varandra. Eftersom vi som tillhör Falungt, vi tycker att nätet är fantastiskt och en enormt bra möjlighet. Inte minst för våra barn och unga. Men att det finns saker som sker där ute som inte är bra. Och vi vuxna beter oss inte alltid så bra. Och det händer saker som vi tycker att vuxna borde prata mer om uttaget. I Surfa Lugnt så har vi flera medlemmar. Vi har medlemmar som är här idag. Vi har My Safety, vi har Kom Hem. Vi har Karin Nygård som är med, som ni snart kommer att se här framme. Vi har Post- och telestyrelsen, vi har Telenor, vi har Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, vi har Fryshuset. Ja, vi har en fantastiskt trevliga och bra medlemmar från alla möjliga branscher. Och så samarbetar vi också med Facebook när det gäller en del saker. För att bara berätta lite om vad Surfa Lugnt är för någonting. Och idag så ska vi så småningom, längre fram i eftermiddag, ska vi få nöjet att dela ut vårt årliga Surfa Lugnt-pris också. Men det ska vi vänta lite med. För vi tänkte börja med att prata och diskutera lite. Och jag börjar med att lämna ordet till Petra von Rohr som är ifrån Kom Hem. Ja. Petra von Rohr heter jag och jag kommer från Kom Hem, som de flesta brukar känna till vad det är för någonting. Men jag tänkte i alla fall bara berätta lite kort vad vi är för företag. Vi har funnits sedan 1983. Vi var en del av Telia, eller Televerket som det hette då. Vi var alltså kabel-tv-verksamheten inom Televerket som man knoppade av och la i Kom Hem. Vi har huvudkontor i Stockholm. Vi är ungefär 1200 medarbetare. Ganska många av oss sitter i Härnösand, Örnsköldsvik och i Sundsvall. Och det vi gör, vi levererar bredband, tv och telefoni till en väldans massa hushåll i Sverige. Vi är noterat bolag i Stockholmsbörsen och vår huvudägare är Kinnevik. Ni har säkert också sett att vi håller på och försöker gå ihop med Tele2. Får vi se hur det går, om aktieägarna säger ja till det eller inte. Det är spännande. Vad vi säger är vårt syfte. Varför finns Kom Hem för? Vilket sätt vill vi göra skillnad här i världen? Så som vi beskriver det är att vi vill gärna släppa loss kraften för bästa möjliga digitala livskvalitet i hela Sverige. Det är nämligen så att vi har ett nät, en infrastruktur, en digital infrastruktur som når drygt halva Sverige. Så vi är en väldigt viktig kraft i digitaliseringen av Sverige. Och det gör ju att vi har ett stort ansvar. Den här digitala livskvaliteten som vi har i vårt land, den påverkar vi väldigt mycket. Och då gäller det att vi gör det så bra vi bara kan. För att förstå hur Sverige mår digitalt, det är ju någonstans grund för oss i så fall. Om vi ska kunna förbättra kvaliteten på livet här i Sverige, så måste vi förstå hur svenskarna mår idag digitalt. Och då gör vi en mätning varje år som vi kallar för Kom Hem-kollen. Där frågar vi ungefär 2000 personer som bor i Sverige. Alla är ju då kunder till Kom Hem, men de ska representera Sverige. Folk ska bo i hela landet, det ska vara olika kön, olika ålder och så att vi får ett tvärsnitt av Sverige. Och de här 2000 kunderna säger oss någonting om hur hela Sverige mår digitalt. Vi tar också fram ett index som heter Kom Hems index för digital livskvalitet. Just för att se hur den här utvecklingen förändras, hur det ser ut över tiden. Vi har gjort det 2 år, vi ska göra det 3:e året i år. Och vi ser att Sverige mår ju väldigt bra digitalt. Vi har det väldigt bra. Vi ligger ju långt fram. Vi använder ungefär dubbelt så mycket kapacitet i det här landet som man gör i södra Europa till exempel. Vi använder ungefär 40
40% mer kapacitet varje år. Vilket innebär att vi bygger ett nytt Comhem varannat år för att klara av den efterfrågan som vi har bland våra kunder när det gäller digital kapacitet. Och det är ganska häftigt att känna till det, att vi ligger väldigt långt fram i Sverige. I Comhem-kollen så ser vi som sagt att Sverige mår bra. Vi kan titta på en bild här som är från Comhem-kollen. Och nu blev det väldigt konstigt, för vi har en designbyrå som tycker att man ska ha ett väldigt speciellt typsnitt. Och det funkar inte det på alla datorer. Alla designbyråer vill ha ett typsnitt som ingen har hört talas om någonsin. Och därför blir det så konstigt när man byter dator. Det är skitsnyggt när man är på min dator. Men det här är en fråga som vi ställer i Comhem-kollen. Så den här ställde vi då till i Comhem-kollen 2017. Vi frågade om man tycker att internet och digitala tjänster har påverkat samhället i stort på ett positivt sätt eller inte. Och då kan man då instämma i det här, eller så instämmer man inte alls. Och det som är väldigt glädjande att se, det är ju att nästan 80% tycker att internet och digitala tjänster faktiskt har påverkat samhället på ett bra sätt. Så det är någonstans utgångspunkten. Men vad vi ser, det finns ju utmaningar. Det är inte så att alla tycker att livet är toppen på nätet och digitaliseringen är underbar. Utan det finns utmaningar. Och en sån utmaning handlar faktiskt om föräldrar som oroar sig väldigt mycket för hur barnen mår på nätet. Och hur ungdomarna, vad de gör för någonting. Och det är också därför vi är med Surfa Lugnt och jobbar väldigt nära Kristina och gänget. För att se till att vuxna börjar prata med sina barn mer om vad som händer på nätet. Vi ser också att man är orolig för säkerheten och tryggheten. Man känner sig inte alltid trygg och säker på internet. Och i de här Comhem-kollen-undersökningarna så märker vi att det är saker som är intressanta för våra kunder. Och då gör vi djupdykningar inom de områdena. Vi tittade till exempel på gaming förra året. Därför det är någonting som våra kunder ägnar väldigt mycket tid åt. Det är till och med så att det är det svenska ungdomar ägnar allra mest tid åt. Mer än till sport och idrott. Och då tänker vi att då vill vi lyfta upp det här. Vi vill hjälpa föräldrarna att fatta vad det här handlar om. Så vi har gjort en liten handbok. Vi har frågat barnen hur de mår förhållande till gaming. Och sett att vi kan faktiskt hitta en gräns. Upp till 10 timmar i veckan. Då mår barnen väldigt bra. Det är inga problem. Så kan man gama på hur mycket man vill upp till 10 timmar i veckan. Om ens barn gamar mer än så. Då ska man prata med barnen. Ta koll på måendet. Fråga hur det går i skolan. Med de sociala relationerna. Och fysiska aktiviteten. Vi har tagit fram en liten kortfilm eller en dokumentärfilm om gaming. För de som är gamare tycker det här är kul, för det är de coolaste gamersen som man får se i den här filmen. Och de som inte kan så mycket får lära sig mer. Vi har gjort en ordbok och vi har gjort en rapport om nätmobbning. Och det vi har gjort nu senast, som jag ska prata om här och nu, är en rapport om integritet. Därför att det är en fråga som vi ser är viktig för svenskarna och i förhållande till hur de mår digitalt. Det är också en fråga som debatteras ganska flitigt i media och i samhället på olika sätt. Men vad betyder egentligen integritet för svensken? Vad är det som är problemet? Finns det något problem överhuvudtaget? Vi har sett att det finns absolut saker som man upplever som problem kopplat till datalagring och ens digitala fottryck. Vi ska titta lite grann på vad det är för någonting. Nu är det här väldigt liten text. Och det är väldigt många påståenden som man har fått ta ställning till. Så jag tänker att jag läser de 5 problem som man upplever som allra störst. Det första problemet handlar om att man tycker att man får för mycket reklam och erbjudanden. I förhållande till hur man beter sig och vad man gör på nätet. Och det här känns inte alltid helt trevligt. Jag har varit inne på en sida som får jag reklam om den här jäkla produkten i all evinnerlighet. Och det känns liksom back off. Man är också rädd för att information hamnar i orätta händer. Man är rädd för att falska nyheter sprids i samhället och påverkar samhället på ett negativt sätt. Man är rädd för att det syns i sociala medier att man är bortrest och att det sker inbrott när man är borta. Man är orolig för att om man inte är med i det digitala livet att man då faktiskt blir utestängd från samhället och samhällets tjänster. Det är de 5 viktigaste orosmomenten som svenskarna ser i förhållande till datalagring och digitalt fotavtryck. Men det finns en jäkla massa fler orosmoment. Men de tänker att de får ni titta på i rapporten som ni hittar på comhem.se/digital livskvalitet. Okej, men
något som är ganska intressant är att se att fördelarna med datalagring upplevs ändå som större än problemen. Vi ser att 38% i hela den här gruppen av 2000 personer ungefär tycker att vi skulle faktiskt vilja ha mer datalagring än vad vi har idag. Därför vi tror att det kommer förbättra samhällets tjänster om vi får mer datalagring. Och en väldigt stor majoritet, 38 plus 25, de här gula tycker att vi ska ha lika mycket som vi har idag. De här tycker att vi ska ha mer. Tycker ju att det här med datalagring är någonting som är bra. Det gör trots allt livet lite bättre för mig. Så en väldigt stor del tycker att vi ska ha mer. Vi kan se att männen är mer positiva än kvinnorna. Kvinnorna är lite mer skeptiska kring datalagring och det digitala fotavtrycket. De digitala skeptikerna då, för det finns ju faktiskt sådana också. De här röda, de tycker att det ska lagras mindre information om individen. Och det som kan vara lite intressant att titta på i den här gruppen, det är att det är faktiskt de unga som är mest skeptiska. Det är här vi hittar flest skeptiker. Det här är också någonting vi ser i våra generella Comhem-kollen-studier, att de unga är mer kritiska till hur digitaliseringen påverkar samhället. Vad det beror på, det kan man ju fundera på, men det kan ju faktiskt bero på delvis att man har aldrig levt i en värld som inte är digital. Man ser liksom inte någon skillnad. Och man är ute och har sitt liv. Det finns liksom ingen skillnad på det digitala och det icke-digitala livet. Så att man är mer utsatt än vad jag som gammal tant är. Så ser det ut. Vi tycker ändå att datalagring är bra. Vi vill till och med kanske ha mer. Men vad vi ville titta på också var då, okej, vi har ett antal saker som vi upplever som problematiska med datalagring. Men vad är det som dessutom påverkar min inställning till digitaliseringen och det digitala samhället? För de sakerna måste vi ju verkligen ha koll på. Det kan ju faktiskt vara så att vissa saker upplever jag som ett problem idag. Men det påverkar inte min inställning till digitaliseringen och vårt digitala samhälle framåt. Och då måste vi ändå tolka det som att det är någonting som individen uppfattar att det är ett problem idag, ja. Men det påverkar inte min inställning till digitaliseringen. Så att jag tror att det kommer lösa sig, ordna sig. Jag oroar mig inte för det. Vi kan titta lite grann på vilka frågor det här är. Nu är en extremt jobbig bild här. Jag ber om ursäkt för det. Så att jag tänkte att jag ska hjälpa er med det här. Vi börjar med att titta på de här frågorna då som jag beskrev som påverka min inställning till digitaliseringen och datalagring framåt. Då ser vi att det är två saker som sticker ut här. Dels handlar det om myndigheter. De har för mycket information om privatpersoner. Digitala avtryck skulle kunna fånga myndigheternas, polisens uppmärksamhet även om man inte har gjort något olagligt. Och som ni ser då så är det här två saker som inte upplevs som särskilt stora problem. För då skulle de vara mycket högre upp där på y-axeln. Däremot så är det två frågor som påverkar min inställning till datalagring och det digitaliserade samhället väldigt mycket. Det här tycker vi är ganska intressant. Och det här har faktiskt Kristina och jag idag skrivit en debattartikel kring. Där vi uppmanar den här nya myndigheten som snart är på plats att faktiskt titta på de här frågorna kanske lite extra. Myndigheter, datalagring är alltså någonting som påverkar svenskens inställning till digitaliseringen i väldigt stor utsträckning. Det blir jätteviktigt att se till att myndigheter är extremt tydliga med vad man lagrar, varför man lagrar och hur man tänker använda den här informationen. För att om man inte gör det, om det inte finns transparens kring det, då riskerar vi faktiskt att få en negativ inställning till det digitaliserade samhället i stort. Och det vill vi inte. För vi vet att det finns väldigt stora fördelar här. Så det har vi skrivit om idag i Metro. Får ni läsa om ni vill. Finns både på hemsidan och i papperstidningen. Om vi tittar på lite mer det som upplevs som både faktiskt problem men också påverkar ganska mycket min inställning till digitalisering så ser vi att det här handlar om frågor som jag är osäker på vad som finns sparat om mig. Hur det kommer användas i framtiden. Det är ett ganska stort problem. Det påverkar min inställning ganska mycket också. Allt man gör digitalt lagras och lämnar avtryck. Jag känner mig övervakad. När man handlar på internet så lämnar man ut för mycket information. Det är också någonting som upplevs som ett problem och som påverkar min inställning. Det här är bra att vara medveten om. Både som privat företag, som organisation och som myndighet. Vi tittar på en grupp till. De som upplevs som stora problem idag.
men som faktiskt inte påverkar min inställning till digitaliseringen i stort. Alltså saker som vi förhoppningsvis tror kan lösas mer eller mindre enkelt. Och här hamnar då frågor som information som finns lagrad om privatpersoner på internet kan hamna i orätta händer. Det är ett stort problem idag. Jag får för mycket reklam och erbjudande utifrån vad man gör på nätet. Jag oroar mig över att det är så lätt att sprida falska nyheter. ID-kapning hamnar här. Det var vi lite förvånade över. Vi trodde att det skulle upplevas som ett mycket större problem. Det upplevs inte som ett... Jag är inte speciellt orolig för det. Och det påverkar inte min inställning till digitaliseringen i stort. Det tyckte vi var lite förvånande. Så, lite slutsatser från den här studien då. Systematisk datainsamling och datalagring från myndigheter, alltså det som skrämmer folk allra mest. Oron för vad den lagrande datan kan användas för i framtiden och känslan av att vara övervakad, det gör faktiskt folk skeptiska till digitaliseringen generellt. Och systematisk datainsamling från privata företag upplevs som mindre problematiskt än den som sker från myndigheter. Som också är rätt intressant. Och de här mer konkreta konsekvenserna som ID-kapning, kränkande bilder eller att bli utsatt för brott till följd av datalagring. Det är mindre skrämmande för folk än vad man kanske kan tro. Och det här med att transparens är så viktigt. Att kunna visa vilken data som lagras. Och det här avslutningsvis då, att den här nya digitaliseringsmyndigheten. Verkligen viktigt att man ger klarhet kring hur man hanterar information om individen. Det tror vi blir jätteviktigt för den här nya myndigheten. Och vi vill gärna involveras i det här arbetet. Vi som operatör. Är det någon som har någon fråga så här långt kring den här studien? Eller kommentar? Åsikt? Nej, vad glasklart. Då tänkte jag att jag skulle vilja visa en liten film. Ja, om man vill läsa mer och fördjupa sig lite i den här studien, vilket jag gissar att ni alla kommer vilja göra, bara springa hem och göra det, så går ni in på komhem.se/digital livskvalitet. Och där hittar ni massa andra spännande saker också, om nätmobbing och om gaming och alla möjliga saker. Det kan vara intressanta. Om man vill må bra, eller om man har en mamma som inte mår så bra digitalt, skicka in henne där, eller en pappa, eller en morfar, eller någonting. Vad sa du? komhem.se/digital livskvalitet. Men jag tror faktiskt att det är digital-livskvalitet för att göra det ännu mer komplicerat. Det ligger som en liten rubrik längst ner på sajten också. Eller googla digital livskvalitet. Kan man göra också. Ska vi visa, jag tänker bara att innan vi visar den här filmen så ska jag berätta vad det är. Det är vi har en liten panel av unga och barn där vi frågar om olika företeelser inom det digitala livet, hur de ser på det. För att få barnen och de ungas perspektiv på de här olika frågorna. Den här gången har vi då, inte av en slump, pratat just om integritet. Och här har vi då inte valt att prata med särskilt små barn. För att vi tror inte att 4-åringar har så mycket att säga om integritet. Utan vi har faktiskt pratat med yngre vuxna, unga vuxna här. Så jag tänkte vi kan titta på den och se vad de säger om det här med integritet. Och hur de diskuterar kring det. Vem som helst kan ta reda på vad som helst med en enkel Google-sökning. Det tycker jag är skrämmande. Jag känner mig inte otrygg liksom. Alltså på min Instagram. Jag tänker så här, jag är privat. Det är inte alla som kan se och så. Men det är så här, även ifall du är privat någonstans och bara delar saker med dina vänner så sparas det någonstans. Ja, men hur ofta får man inte frågan, vill du att den här hemsidan ska komma ihåg ditt lösenord? Jag klickar i alla fall alltid, jag kommer ihåg mitt lösenord. Slipper man förvinna nästa gång, men vad gör de med det? Jag vet inte om vad som kommer finnas för information om mig om 10 år liksom. Min arbetsgivare på mitt framtida jobb kanske googlar mitt namn och så kommer det upp massa bilder på mig från när jag var 15 liksom. Men alltså, jag har ju tänkt på det också, att det är lite obehagligt hur mycket spår man lämnar efter sig. Ja, men jag var inne i en fysisk butik häromdagen. Och sen så när jag hade gått ut så tog jag upp telefonen, tog upp något socialt media. Så var det reklam om den butiken jag precis hade varit inne i. Och då kände jag att det var lite läskigt. Jag känner mig såklart fri och jag kan göra vad jag vill. Men det känns som att jag måste tänka mer på vart jag går och sådär. För
informera vad mina kompisar ska tycka om att jag har varit på vissa ställen som någon annan kanske har delat att jag har varit där. Man förlorar lite privatliv. Alltså, vissa har ju så här en app så att föräldrarna kan se vart man är, så här, säkerhetsskäl. Liksom. Och det kan ju också kännas så här, är det här verkligen okej för mitt privatliv? Ju mer man får veta, ju räddare blir man att myndigheter vet vad det är. De vet, de kan dina bankuppgifter, saker som folk vill få tag i. Liksom. Ignorance is bliss. Tänker man inte på det så finns det inte. Nej, exakt. Det tyckte de. Det här var alltså bara ett samtal som vi spelade in. Det är inga skådespelare eller så, utan det här är ungdomar som på riktigt diskuterar integritet och vad de lägger i det ordet. Så med det tänkte jag tacka för mig och lämna över till Karin Nygårds. Och jag tänkte inte stå här själv, utan vi har lite inbjudna ungdomar, får man säga. Ni får börja med att presentera er. Jag heter Polly och kommer från årskurs 8 på Fryshusets grundskola. Ja, jag heter Saga och går också på Fryshusets grundskola. Hej, jag heter Nova och går också på grundskolan årskurs 8. Ja. Och ni har ju kommit hit för att vara lite så här experter på integritet. Ni liksom, nu har vi rätt mycket ungdomar även i publiken här. Men vi ville liksom försäkra oss om att vi fick lite olika röster. Sen beslutade jag mig för att ni inte bara ska sitta här och sova. Utan jag skulle vilja att ni tar upp era mobiltelefoner och är med i samtalet. Just det. Så då får ni surfa in på menti.com. Och slå in den här lilla koden 15154. För integritet är ju ett lite svårt ord. Vi har pratat ganska mycket nu om Petra berättar här. Det var mycket om myndigheter och den typen av integritet. För mig, jag som förälder, jag tänkte jag passade på nu när jag skulle få lite äldre barn. Jag har en 7-åring hemma och tänker ganska mycket över hur mycket jag ska övervaka henne och vad har jag som förälder rätt till och lite sådär vad man känner. Ja, vi har privat och vi har lite privatliv. Det är det som vi känner. Integritet kan ju vara olika i olika situationer. När jag sitter på i ett jobbsammanhang så har jag en annan typ av integritet än jag har när jag är med mina kompisar. Och såklart, nu ska vi se, vi har socialt, enjoy life, kontroll, respekt, privat sfär, privatliv och livet. Politik, det är en intressant aspekt. När jag växte upp, då var det sådär, då pratade man inte politik överhuvudtaget. Det var liksom, man fick inte fråga vad folk röstade på. Jag visste inte ens vad mina föräldrar röstade på, kan jag säga. Men idag så blir det ganska mycket mer transparent. I och med att jag ser bara vad folk delar så kan jag fatta ungefär vad de röstar på. Hur upplever ni det? Pratar ni politik sinsemellan? Är det något som intresserar er? Ja. När du sa att man inte får, att det inte var socialt accepterat att fråga vad man röstar på. Det är inte jag känt av. Nej. Att det ska vara ett känsligt ämne. Eller, utan det känns som att det är ganska öppet. Och jag känner att jag kan prata öppet om mina, nu är inte jag så jätteinsatt i det. Men att jag kan prata ganska öppet på mina sociala medier. Mm. Om mina åsikter och tankar. Har lätt att få reda på vad folk tycker och tänker. Ja, och det är jättehärligt att höra. För det tror jag absolut att vi behöver. Men jag tror att det faktiskt har hänt någonting med sociala medier. Att vi får en mer insyn i vad folk tänker och tycker. Ja, alltså det känns som att ungdomar nu för tiden är så här mer insatta i alla de här frågorna än vad så här ungdomar för typ 30 år eller så här 20 absolut. År sedan. Absolut. Jag tror när jag var i er ålder så hade jag nog inte lika mycket koll. Det skulle jag nog definitivt kunna säga. Har vi någonting mer här då? Möjlighet till anonymitet. Anonymitet, vad tänker ni om det så här rent generellt? Är ni anonyma på nätet? Nej. Man är väl tillräckligt anonym kanske?
Eller så det, jag har en privat Instagram till exempel, så jag ser vilka som följer mig och vilka som liksom, ja, släpper in i min lilla bubbla, ja, kan man säga. Men samtidigt när vi, det var typ en vecka sedan, då googlade vi upp oss själva. Ja, spännande. Då kom ju alla, ja, bilder, alla bilder som vi någonsin har lagt ut upp på Google. Och det var ju lite jobbigt. På din låsta Instagram? Ja, på min låsta Instagram kom det upp ändå. Och massa bilder från Ask er också. Ja. Men då är det ju frågan om jag skulle få upp dem. Ja, om du googlar på mitt namn så kommer det komma upp. Vi tittar på det tycker jag. Nej, det tycker jag låter spännande. Jag menar inte så. Nej. Vad jag funderar på var ifall det är för att, att ni har inloggning. Att man kanske är så. För det är ju väldigt intressant om du säger så. Att det går att nå dem. Ja, om till exempel en profilbild jag hade. Kanske när jag gick i sexan. Kommer upp. Och ja, bilder jag har raderat också. Och hur känns det? Alltså det känns ju lite att man inte är lika anonym som man kanske trodde. Jag var ganska säker på att jag var väldigt anonym. Och nej, det, men ja, nej, inte längre. Mm. Vi ska gå vidare. Titta vad vi lite mer... Nästa fråga. Nu vill jag att ni ska fundera lite grann på. Vi har nog säkert lite olika gränser. För just det med integritet är väldigt olika. Skulle du aldrig i livet eller absolut lägga upp en bild på din frukost? En bild på dig själv när du just har vaknat? Skulle du vilja lägga upp ditt CV på nätet? Skulle du publicera dina betyg på nätet? Skulle du skriva en rant om hur irriterad du är på din chef eller lärare? Eller skulle du göra ett inlägg om när du är förälskad? Får vi se. Det här nu vet inte jag hur... Oj! Nu ska vi se. Här blir spännande. Va? Ja, just det. Ja, man får... LinkedIn är ju det. Men för då kan man ju, vad jag var lite ute efter så här, vad är skillnaden om att lägga upp sitt CV och lägga ut sina betyg till exempel? Ja. Precis. Ja, men det här är intressant. Jag trodde nästan att man skulle vara lite mer så här, mer restriktiv om när man är förälder. Om man tittar på så här inlägg som folk gör så tenderar de ju vara mer arga än att folk skriver att de är kära. Men det är spännande. Men vi är de goda. Ja, ni är de goda. Vad säger ni om det här, tjejer? Är det något liksom... Vad säger ni om att lägga ut era betyg på? Skulle du göra det? Ja, det... Nej, jag tror inte det. Nej. Känner, vad tycker du är skillnaden här då, mellan ditt CV och dina betyg? Ja, alltså det är väl inte så stor skillnad, eller? Nej. Nej, det beror ju på vad man skriver i sitt CV. Ja. Ja. Alltså, jag kan tänka att sociala medier handlar ju ganska mycket om att visa sin bästa sida hela tiden. Jag personligen skulle aldrig lägga mina betyg. Kanske för att jag... om jag inte är nöjd med mina betyg så skulle det ta emot mer att lägga upp mina betyg. Eftersom att jag alltid vill visa mig från mitt perfekta liv. Typ. men lägga upp... Det känns så personligt för mig att jag... Nej. Om du fick en massa an, skulle du lägga upp det? Nej, jag skulle nog inte gjort det ändå också. För att jag tror ändå att jag skulle... Jag hoppas och tror att jag skulle kunna tänka så långt att jag inte vill vara den... Jag vill inte vara den som skapar stress kring betyg. Eller, så jag hoppas att jag skulle tänka att inte lägga upp det i alla fall. Men oavsett vilka betyg man har så... Så här, vad är syftet med att lägga upp sina betyg? Eller är det för att man vill ha bekräftelsebehov kanske? Eller så här, jag vet inte. Nej.
Nej, det är, ja, varför lägger man ut en bild på sin frukost? Det kan man också fundera. Ja, det är en fråga. Vi delar mycket konstiga saker. Vi går lite vidare. Jag tycker vi i Surfa Lugnt pratar väldigt mycket om åldersgränser. Eftersom det i och med GDPR kommer in åldersgräns på att skapa konton. Och då undrar vi så här, vad tycker ni? När är man gammal nog att ha ett eget YouTube-konto? Eller att ha en egen mailadress? När är man gammal nog att ha Snapchat eller Skype eller Instagram? Och man ska ha en egen kanal på YouTube och sända. Eller på Twitch, beroende på vad man håller på med. Hur har ni tjejer? Har ni något av det här? Ja, det mesta. Ja. Allt förutom att ha en egen kanal. Ja. Precis. Ja. Och hur är det, har era föräldrar någonting att se till om det ni är om era konton och så? Inte mina. När jag skapade mitt Instagram-konto och då var jag kanske 10-11 år och då var min mamma och hon var väldigt engagerad i det. Men nu så är hon inte det. Nu har hon till och med slutat gilla mina bilder. Så. Yes. Nu. Så. Nej, den var inte rolig. Den var inte så rolig. Så. Följer hon dig fortfarande, tror du? Ja, det gör hon, tror jag. Ja, hoppas jag. Nu är det här lite svårt att bedöma. Jag hade ju tänkt att man skulle liksom kunna se. Men det känns som att man att ha ett YouTube-konto handlar och... Nej, vänta, ska vi se. Nej, det här, man ska vara äldre. Det är ju att vara äldre, om man säger åldersmässigt. Skype och mailadress är det första man kan göra, känns det som. Nej, men här, jag har skrivit 5 år här. Och 18. Jag tänkte att 18 får man ju faktiskt bestämma som man vill. Ja. Vare sig man vill eller inte. Är mitten typ 14-15 år då? Ja, det blir väl det var ungefär. Eller ja. Jag vet inte. Jag har ingen superbra. Men vi ser ju. Nej, i mitten blir det typ 7. Det blir 18 minus 5. Ja, men vi ser ungefär. Att vi tycker att sända min egen kanal, då ska man vara lite äldre. Och sådär. Ja. Stämmer det här ungefär med hur ni, er debut på nätet, eller? Ja. Jag tänker på första att ha ett YouTube-konto. Mm. Det känns som att man kan verkligen se vad som helst på YouTube som man kanske inte riktigt vill se heller. Mm. Så där är det väl äldre, tycker jag. Så där instämmer jag väl. Ja. Jag har ju skapat ett åt min dotter, för jag blev väl tokig på all reklam som jag fick upp min. Varje gång jag slog in på YouTube fick jag bara se en massa rosa Lego-reklam, så att jag tröttnade på det. Men jag tycker ju att jag ska ha lite övervakning på henne, vad hon gör. Är ni med på det? Att man, hur länge får man det som förälder? Det beror väl på lite så här förtroende. Jag tycker att man ska lita på sina barn. Alltså ha ett starkt förtroende. Annars har man ju ingenting och jag vet inte. Annars har man väl ingenting att liksom... Ingen relation. Eller det, jag tycker att man ska kunna lita på varandra. Och om en person sviker en så ska man väl få så här, en till chans. Men annars så tycker jag att då har väl du som förälder rätt att övervaka lite om ditt barn sviker ditt förtroende. Ja. Ja, och jag tänker kanske, nu är ju hon bara 7 så hon är inte så gammal. Ja, men då vill jag ju kunna se att inte hon har sett några tokigheter. Jag har just installerat en övervakningsapp på min dotters telefon bara för att se hur det fungerar. Det var väldigt intressant. Är det okej att ha det då, tycker ni? Har ni kompisar som har det? Eller har ni det själva? Nej. Jag har en app. Så här kan jag då gå in och så får jag då lite liten notis. Ifall min dotter går in på... Bland annat om hon går in på YouTube så får jag det. Så får jag liksom en liten... Så kan jag också sätta in en liten så här... På kartan vad hon får gå och inte. Och går hon utanför den zonen så får jag ett meddelande och lite sånt där. Mm. Vad säger ni om det?
Alltså, min mamma har nu skaffat Snapchat. Ja. Och så vill hon bli kompis. Och, så, ja. Och då sa jag till henne att om du ska vara min kompis på Snapchat så kommer jag stänga av Snapkartan. Att man kan se vart man är. För att jag känner inte... Inte för att jag har faktiskt inte gjort någonting än som jag ska dölja vart jag är. Men jag känner att varför ska hon se vart jag är hela tiden? Hon kan messa mig och fråga och jag vill att vi ska kunna ha den. Att de kan lita på dig? Ja. Ja. Mm. Och jag vill inte att Snapkartan ska behöva... Nej. Så jag ville bara visa henne liksom att jag... Att man ger... Jag tror det är viktigt att man ger barnet ett chans först. Att liksom bevisa att man kan ta ansvar. Ja. Mm. Jag håller med. Men har ni hört talas om det här? Är det något liksom som... Att ha en övervakningsapp? Är det någon som... Jag har faktiskt aldrig hört talas om det här. Nej? Förut. Men, ja. Vad bra att jag lär er lite nya saker. Ja, nu får vi... Det är faktiskt så här i Sydkorea. Där får man inte köpa en mobiltelefon till en ungdom under 19 utan att installera en övervakningsapp. Så man kan då, i den här appen så kan man följa varenda knapptryckning som någon gör på telefonen. Man skickar sms och vem man pratar med och vad man söker på och allting. Mm. Den här är svensk. Ja. Inte Nordkorea vi pratar om. Nej, vi pratar om Sydkorea. Nej, men när jag pratar med lärare och föräldrar så är det ganska många som tycker det låter toppen. För att man någonstans vill känna den här säkerheten, ha koll på vad ens barn gör och sådär. Men för mig kryper det lite i kroppen. Ja. Och det känns ju som att... ja, det kan ju faktiskt vara så att det finns ju, dels kan det finnas tillfällen man kanske behöver det. Det kanske finns relationer där man behöver ha mer kontroll. Men rent generellt så känns det inte som att det var något som slog igenom jättehårt. Det kan ju vara. Hörrni tjejer, tusen tack för att ni kom hit och delade med er av era tankar till oss. Och tack för att ni var med och reagerade. Tack! Vi kan väl ta golvet direkt. Vilka spännande diskussioner och presentationer. Man tänker på det nu när det är ett valår att det är första gången som faktiskt den digitala generationen kommer att rösta också med all den kunskap och synpunkter som finns. Det är sådana tankar som dyker upp i mitt huvud i alla fall om det här. Per Pabot heter jag. Kommer från My Safety Försäkringar. Som sagt är ett av företagen, precis som Kristina sa, som är med och stöttar det viktiga arbetet som vi gör tillsammans i Skåfrålugnt. Alla de företag och organisationer som är med och som sagt värnar om en bra dialog och ett bra klimat på nätet. Så att vi är ett företag som delvis har hamnat sedan 8-10 år tillbaka i den digitala världen. Och det vi gör när vi framförallt tittar på vårt sociala engagemang och våra samhällsinsatser är just att vi vill att alla ska kunna känna sig trygga i den digitala världen. Vi jobbar även med försäkringsprodukter och assistansprodukter inom, nu har Petra redan varit inne på det här med ID-stölder, men just inom området ID-kapning och ID-stölder där vi har en ID-skyddsförsäkring. Och även kring näthat där vi också har tagit fram under de senaste åren en försäkringsprodukt, en assistansprodukt om man blir utsatt för hot och hat på nätet. Där vi hjälper till både med strikt juridiska saker men framförallt kanske att man har någon att prata med. Och man kan prata med någon 24/7 hos oss som hjälper till på olika sätt. Och sen får vi ta till oss kanske att vi har ett gemensamt arbete att göra när man ser det här med näthatstatistiken. Nu tror jag i och för sig lite att man kan, för det allra högst upp så låg ju oron på KMMs undersökning, så låg ju faktiskt oron att någon skulle utnyttja de uppgifter som fanns om en som privatperson. Och det är lite samma sak eventuellt. Men tyvärr, vi ska inte prata och fokusera på det här, men just ID-kapningar och ID-stölder är ju faktiskt det absolut största brottet i Sverige idag. Så att vi får nog hjälpas åt och skapa mer insikt kring det också tillsammans allihopa. Men som sagt, det är inte det vi ska fokusera här. Vi ska fokusera på det arbete som har gjort. Och
Vi har valt, och Kristina har redan nämnt, att fokusera framförallt under det här året och framåt på att nätet faktiskt är fantastiskt. Och det har också gjort världen till en säkrare plats. Och jag tycker också att Kom-hem-undersökningen visar det på ett bra sätt, att det finns ett, inte förvånansvärt, men ett väldigt stort förtroende för att den digitala utvecklingen har gjort världen till en bättre plats och håller på att göra det. Och därför tänkte jag göra så här från My Safety's sida, att jag tänkte inte stå och prata så där jättemycket om hur vi gör nätet fantastiskt, för det kanske vi hjälper till med lite grann. Utan vi har bjudit hit två personer som med hjälp av internet har gjort världen till förhoppningsvis en något bättre plats. Så att jag tänkte låta våra gäster prata om hur man kan använda nätet för att göra världen lite bättre. Och vi har bjudit hit Marielle Issa och vi har bjudit hit Gabrielle Olsson för att prata om hur de har jobbat med de olika kanalerna på nätet för att komma ut och berätta om saker som har en positiv påverkan på vårt samhälle i stort. Så först av allt, Marielle Issa, varsågod. Du ska få presentera dig själv också, men årets förebild i tidningen Dagen 2017. Jobbar med insamlingar till barn, äldre, änkor i krigsdrabbade Syrien och Indien. Är med och har grundat, eller i alla fall i styrelsen, i World Aid Active och så vidare. Så att jag tänkte låta dig ta golvet istället och berätta om hur du och ni har jobbat med internet på ett positivt sätt. Jättebra, tack så jättemycket. Då ska jag presentera mig själv. Jag heter Marielle Issa och jag är 27 år gammal och studerar till lärare på Stockholms universitet. Det jag brinner för är att hjälpa andra människor, men jag försöker även att inspirera andra att tänka ett större vi än vi och dem. Jag upptäckte ganska tidigt hur stor makt det är med sociala medier och hur man faktiskt kan, hur starkt man kan påverka andra människor genom sociala kanaler. Jag är väldigt insatt på Facebook, Instagram, Snapchat och LinkedIn. Lite mer på LinkedIn, där mina inlägg når upp till ungefär mellan 500 till 800 000 människor. Vilket också är ett väldigt starkt bevis på hur stor påverkan sociala medier faktiskt har. Det jag lägger upp är saker och ting jag gör och saker och ting som jag brinner för, vilka värderingar jag har i mitt liv. Och det kan exempelvis vara olika inlägg från mina tidigare välgörenhetsresor där jag försöker inspirera andra människor att även att de ska kunna tänka på sina utsatta medmänniskor. Jag lägger även upp olika inlägg på vilka värderingar jag har gällande integration och mångfald, där jag försöker tänka ett större vi än vi och dem. För jag tror väldigt mycket på att vi människor kompletterar varandra, är beroende av varandra oavsett vilken religion, bakgrund och etnicitet man har. Och genom att jag har varit så aktiv på sociala medier och fått så väldigt många olika följare så har det lett till att jag ses som en förebild. Och förra året så vann jag även priset som årets förebild. Vilket var jättekul. Och för mig så var det ett bevis på att det jag gör får jag även resultat för. Mm. Du kan berätta när jag ska klicka på att det har varit lite sån teknikstrud här. Ja, men jättebra. Så syftet med mitt engagemang och mina inlägg på sociala medier är att försöka att inspirera och visa vad det är jag tror på och vad det är jag brinner för och öppna dörrarna och skapa möjlighet för fler positiva eldsjälar att kunna göra det jag gör. Nu tänkte jag visa lite konkret här vad det är som jag håller på med. Så det här är jag och min man Michel Issa. Det här var från vår senaste välgörenhetsresa i Syrien. Vi åkte dit i september och hjälpte till på plats. Så det här är en av bilderna. Här så delar vi ut mjölkpulver, Nido kallas det för, till olika utsatta familjer. Främst är det änkor med barn. Det är änkor som har förlorat sina män under kriget. Det kan gå vidare.
Och för, i, under jul så blev vi även förfrågade av TV4 morgonsoffa om vi kunde gå dit och berätta lite vad det är vi gör och varför vi gör det vi gör. Så att då var vi där och berättade lite om våran bröllopsresa. Kanske också ska berätta att, att vi bestämde oss för att vi gifte oss i juli förra året. Och då kom idén att vi kanske ska åka till Syrien på våran smekmånad och hjälpa våra utsatta medmänniskor på plats. Och de tyckte att det var väldigt spännande och ville att vi skulle dit och berätta lite om varför den, hur den idén kom och vad det var vi gjorde. Så att då åkte vi dit. Kan fortsätta? Ja, här är ett av mina inlägg som jag har lagt upp. Och här kan man se liksom, hur jag försöker få fram vilken värdering jag har. Och här kan man se hur många likes jag har fått. Och hur många kommentarer och hur många visningar som jag har fått också. Och de här kommentarerna som jag har fått har varit bland annat personer som har inspirerats av det jag gör. Så jag har fått väldigt fina kommentarer där folk ser mig som en förebild. Där jag får väldigt mycket, de peppar mig väldigt mycket och motiverar mig till att fortsätta med det jag gör. Du kan fortsätta. Ja, här är också ett till exempel på lite av mina tankar och mina värderingar och hur jag försöker liksom inspirera att tänka ett större vi. Exempelvis här att nätverk och bli vän med en främling står hjärtat nära. Så att jag försöker liksom hela tiden påverka personer till det positiva, kan man säga. Och här då, här vann jag årets förebild. Det här är diplomet som jag fick och sen så har de sin motivering där till varför jag vann. Och motiveringen var väl att jag vågade åka till det krigshärjade Syrien och hjälpa till på plats. Hjälpa änkor där och barn, besökte olika barnhem och arrangerade en stor fest för änkor och deras barn. För att för mig handlar det inte bara om att ge, utan jag vill även skapa liksom en glädje och visa att jag bryr mig om er. Och det gjorde vi och det var väldigt uppskattat, så att då kunde de liksom för en gångs skull glömma bort det här med krig och så. Så att vi delade ut mat och presenter och de fick dansa och lyssna på jättebra musik och som skapade en väldigt stor gemenskap och kärlek till dem. Så att det var därför jag fick det diplomet då. Ska vi se, du vet inte om det var den sista bilden eller? Det var nog den sista bilden. Ja. Så det är lite vem jag är och vad jag gör och hur jag försöker påverka människor via sociala kanaler. Fantastiskt, tack så jättemycket. Tack. Ska vi göra så att vi tar lite frågor sen, så om du sätter dig ner så kan vi väl ta upp Gabriella som har varit med och är medgrundare till MeToo-nätverket Sverige. Jag tänkte bara lämna över till dig egentligen. Medgrundare till MeToo Sweden. Ni har inte bara verkat och blivit kända för att jobba i kanske internetvärlden. För du och ni har också gjort en massa men manifestationer ska vi säga på stan och liknande. Men kanske internet har varit grunden även till dig i viss mån. Så att, så kan man säga. Jag berättar mer om det. Bra. Ja, jag kör nu. It's your. Ja, jag har laddat. Det är bra. Så. Den 17 oktober 2017. Det var den dagen då jag och Caroline Solskär bestämde oss för att inte scrolla vidare. Hashtag MeToo. Hashtag MeToo får aldrig sluta med just det. Hashtag MeToo. Det måste bli verklighet. De som har gått före mig, min mamma, min farmor och de som kommer gå efter mig, min framtida dotter. Jag gör det här för er. Så den 17 oktober satt jag hemma och såg på Aktuellt att hashtag MeToo florerade över hela sociala medier och framförallt Facebook.
Och jag gick in i mitt egna Facebookflöde och såg hashtag MeToo, hashtag MeToo, hashtag MeToo. Det verkade som att alla kvinnor som jag känner har blivit utsatta. Alla. Tänk på det. Så jag tänkte, någon borde göra någonting. Och det landade i, det kanske är jag. Och precis likadant var det för Caroline. Caroline insåg också att vi måste göra något. Så därför skapade vi varsitt Facebook-event den tisdagen. Morgonen därpå så skrev flera personer till mig att det finns ett till event. Och det hela bestod av att vi skulle ses på Sergels torg och manifestera. Varken jag eller Caroline är aktivister. Det är ingenting som vi kännetecknar oss om. Vi är två helt vanliga tjejer, men som bara fick nog. Så vi bestämmer oss för att börja samarbeta den onsdagen. Och dagen där, eller två dagar senare, så träffas vi för första gången. Och det är faktiskt i samband med en intervju på Sveriges Radio. Som ni ser där, ovanför 20 oktober. Vi hade alltså aldrig träffat varandra innan dess. Men vi brann för samma sak. Och den vänskapen som har kommit ur det här är helt otrolig. Det känns som att vi har känt varandra hur länge som helst. Och när vi startade våra event så var det kanske 20-30 personer som hade attendat. Men då när vi var och gjorde intervjun den fredagen, då var det 10 000 personer som antingen hade skrivit i kommer eller intresserad. 10 000. Alltså förstår ni? Jag fattar inte. Jag fattar fortfarande inte. Jag fattar inte vilka 10 000 som liksom att hända. Ingen aning. Jag vet inte. Och jag gick in och kollade och tänkte så här, är det bara våra kompisar? Nej, men det är det ju inte. Det är ju alla möjliga människor. Ja, hur som helst. Lördagen 21 oktober, då lägger vi all planering. Och då menar jag all planering. Vi hade skrivit till Frida Boysen på LinkedIn, ett annat socialt nätverk, att vi skulle vilja ha henne som moderator. Och hon tackar ja. Och träffar oss den 21 oktober och planerar alltihopa. Vi satt i 5 timmar och planerade den här manifestationen. Och ingen av oss hade gjort vare sig liksom ett program tidigare eller en manifestation. Och den 22 oktober, då smäller det. Och inte bara på Sergels torg, utan i 14 städer i Sverige. För det var flera tjejer som skrev till oss på Facebook då, på Messenger för att vara exakt. Hej, vi vill också ha en manifestation. Och ja, det var ju helt otroligt. Så totalt bara under den dagen så var det ju liksom tiotusentals människor som manifesterade runt om i hela Sverige. Och här är lite bilder på hur det såg ut på Sergels torg. Då har vi mig och Caroline högst upp i en intervju. Men även Elaine Eksvärd kom och talade. Åsa Regner, jämställdhetsminister, kom och lovade att barnkonventionen ska bli svensk lag. Och även att 7 nya miljarder ska satsas på polisen. Det var ju stort med tanke på att vi från början hade tänkt att det skulle vara vi och ett gäng kompisar med varsitt plakat. Me too, me too. Men det slutade liksom med att hela Sergels torg var fullt. Och vi hade Victoria från Melodifestivalen som uppträdde. Och även Isa från Melodifestivalen. Idolerna kom. Det var liksom som att hela Sverige nästan samlades på Sergels torg den här dagen. Och alla stora medier live-rapporterade. Och vi fattade ingenting. Och förstå då att det började med ett Facebook-event. Alltså ett Facebook-event. Alltså ett sånt här event som ni ser poppar upp hela tiden bland era notiser. Ur det här så har det kommit en hel del. Och det här är bland annat Saga Wikström. Efter hashtag MeToo och manifestationerna så beslutade sig Saga för att göra någonting som hon länge hade funderat på. Men kanske inte vågat. Hon hade inte vågat bryta i tystnaden förrän nu. När hon märker att vi är många fler som gör samma sak. Så Saga skriver ett brev till sin våldtäktsman. Inte för att hämnas, utan för att förklara att det han gjorde var fel. Och Saga har själv sagt att efter det här så har jag känt som att jag har börjat läka. Det var det här jag behövde. Och Saga är inte ensam. Vi har även sett en rad olika upprop.
inom i princip alla branscher. Totalt så har man uppskattat att det är ungefär 70 000 personer som har skrivit på de här uppropen. Det är väldigt mycket människor. Och vi blir ju såklart jätteglada, för det här visar ju liksom att hashtag MeToo inte bara blev en hashtag, utan det blev ju faktiskt någonting mer. Men hur började det då? Det var ju inte så att det började 2017. Det började till och med 2006 med Tarana Burke i USA. Tarana Burke, hon är en överlevare. Hon har överlevt sexuellt våld. Och ur det så valde hon att göra någonting positivt. Hon ville hjälpa fler under hashtaggen MeToo. Sen 2017 kom Alyssa Milano. Alyssa är skådespelerska. Ja. Och hon sa att Harvey Weinstein har sexuellt trakasserat kvinnor for decades. I decennium. Och hon gick ut på Twitter, vilket också är en annan social kanal, ping, så. Och skriver att om du någon gång har blivit sexuellt trakasserad, skriv hashtag MeToo. Så Lady Gaga hakar på, hashtag MeToo. Och flera andra kvinnor har hakat på efter det. Och även män som har sagt stötta hashtag MeToo. Sen har det spridit sig från andra sidan Atlanten över hit till oss. Vi står här nu, eller jag står här nu, tack vare Alyssa Milano. Hashtag MeToo via Twitter. Och det har spridit sig till Frankrike, Spanien, Portugal, Kina, Japan, Norge. Helgen efter vår manifestation så körde de i Norge samma sak. Och även i Italien. Och det här visar ju också hur globaliseringen påverkar oss. Genom internet så har det liksom spridit sig som en löpeld till andra sidan Atlanten över en natt. Det hade aldrig varit möjligt för 100 år sedan. Och se kraften i det. Det kommer väldigt mycket negativt med näthat och så vidare. Men tänk också på hur mycket gott som kommer ur det. Så jag skulle vilja utmana alla er här. Att om ni sitter med en idé, en dröm, precis som du och jag och många andra. Våga. Jag trodde att jag skulle stå själv som en tönt med ett plakat. Det blev inte så. Mitt liv har förändrats helt och hållet. Och även många andras. Och se vad som händer därefter. Du kanske sitter på en jättebra idé. Det spelar ingen roll om det är en jättebra affärsidé. Eller om det är att vi ska rädda katterna i Malaysia. Det spelar ingen roll. Våga. Det är det jag säger. Ta steget. För jag ångrar ingenting. Det har varit stenhårt. Verkligen stenhårt. Med allt vad det innebär med att starta upp en social kanal. Till exempel Instagram. Vi har ungefär 240 000 exponeringar på Instagram idag. Det sköter jag vid sidan av mitt heltidsjobb. Det är lite att kämpa med. Men det är så värt det. För det är så många som hör av sig. Och säger tack. Tack för det ni gör. Tack för all styrka ni ger oss. Så våga. Och sen så tänkte jag lite social mediatips. För det har gått rätt bra för oss, om jag får säga så. Ja, nej. Och då tycker jag så här. Börja med att vara väldigt aktiv. Även om ni inte har så många följare, var aktiv. Och använd mycket rörligt material. För att det är så att på Instagram framförallt så prioriteras rörligt material mycket högre. Så lägg upp videos och ni kommer tänka så här, gud vad töntig jag är när jag säger det här eller när jag gör det här. Men efter ett tag man blir jättevan och det finns, jag kan säga att det har byggt upp hela vår Instagram. Alla videos faktiskt. Och att man interagerar och är social med sina följare och följer upp. Och även hjälper människor. För man kommer få lite frågor, ja men jag har blivit utsatt för det här. Vad ska jag göra då? Slussa vidare, liksom så. Och ja. Och anpassa. Till exempel Snapchat är jättepopulärt i yngre år. Men jag skulle inte satsa på Snapchat om målgruppen är över 25 år. Och Instagram och Facebook. Facebook, viktigaste. Absolut viktigaste. Och våga beröra. Talk to the heart. Det vill jag säga. Så om du sitter här nu med en idé så utmanar jag dig att nu gå hem och starta den här idén. Och köra för fulla muggar. Och sen så hör ni av till mig och säger hur det gick. Det gick skitbra.
Och här kan ni följa oss i våra sociala medier. Och om ni känner att ni skulle vilja slänga iväg ett mejl till mig eller så, så har ni den där. Och LinkedIn, Facebook, överallt. Tack. Tack så jättemycket. Vi kan väl passa på att ställa några frågor. Du kan väl... Eftersom du fick en, eller vi fick en hel verktygslåda här. Vad har inte fungerat? Oj. Ja, men för att koppla till det här med näthatet. Det går inte att resonera med troll. Det är vad jag vill säga till er. Och sen så kan man också tänka så här. Ja, men ska jag blockera då? Och då kommer det här med yttrandefrihet och hej och hå. Fast alltså, om det kränker andra. Då är det helt okej att ta bort. Tycker jag. Och säga att det, liksom, det här är inget allmänt chattforum. Så. Jag tänkte Mariella, vi hörde här från Gabriella att det här hade kanske inte gått att göra tidigare utan nätet. Hur ser du på det? Känner du också samma sak? Eller hade era insatser gått att göra på ett annat sätt utan nätet? Och vad i så fall är den stora skillnaden? Nej, men jag känner faktiskt likadant som Gabriella. Just med tanke på att man kan nå så många fler genom nätet. Och att man precis på samma sätt som du sa att man kan beröra väldigt många också. Och då kan det vara så att personer som kanske inte har vågat ta ställning eller vågat yttra sig. När de ser att andra människor gör det så kan de bli inspirerade och finna sin motivation i det. Så att jag tror väldigt mycket på det här med att alltså man vågar väldigt mycket mer. När man ser hur andra engagerar sig i det också. Jag tänkte... Vad är nästa steg? Nu har vi alla de här kanalerna och sådär. Var kommer ni att jobba om 2 år från nu? Är det samma kanaler? Är det nya kanaler? Vad kommer att hända? Det är ju en jättesvår fråga. Men jag tror att Twitter kommer nog försvinna. Det är i alla fall vad man kan se utifrån trenden. Men sen så, det är klart att det är viktigt att finnas kvar i de här kanalerna. Men för oss som liksom har funnits väldigt mycket i de här kanalerna hela tiden, så gäller det ju också att komma ut i verkligheten och möta folk. Faktiskt. Ja. Har du någon spaning? Kommer det vara samma kanaler du jobbar med framåt? Jag tror det faktiskt. Just med tanke på att man har fått så bra respons. Och att man känner liksom att man når ut till många fler genom Facebook, Instagram, LinkedIn och så vidare. Så att jag tror att det blir via det spåret också. Men det känns också som att kombinationen är någonting av det perfekta. Att det ska vara manifestationer, samlas fysiskt och nå ut på nätet i en kombination. För det är ju så ni har jobbat jättemycket, väl? Ja, jo, men, och det är ju framförallt för att vi vill ju träffa alla de här otroliga människorna som följer oss i våra sociala kanaler. Hade det gått hade vi haft en manifestation varje dag. Men det går ju liksom inte. Så vi håller igång på sociala medier. Men vi verkar ju framförallt ute i verkligheten. Ja, absolut. Det kommer alltid finnas människor som har någonting att säga emot det du gör. Och det man måste ha i åtanke är att jag kan inte göra alla nöjda. Jag kan inte tillfredsställa alla människor. Men så länge jag gör någonting som jag brinner av. Och skulle det vara så att jag kan påverka en person så betyder det allt för mig. Så att samtidigt så är det också den här positiva energin som jag försöker fokusera på mina följare. Vad jag får för respons och kärlek från dem. Och det är det som gör att... Det är det som håller mitt arbete vid liv och som gör att jag fortsätter. Samtidigt så försöker jag liksom, jag har också varit lite på samma spår som Gabriella, känt liksom, ska jag blockera de här eller liksom, hur ska jag hantera dem? Och jag har kommit fram till att jag låter det bara vara, för att jag kan inte göra alla nöjda. Utan jag försöker svara på ett sånt fint sätt som möjligt. Och köper de inte det så är upp till dem. Jag kan inte göra mer än mitt bästa. Och hur har du fått så fantastiskt många följare? Det är genom att vara aktiv. Det är genom att hela tiden uppdatera vad det jag gör för någonting. När är det Syrien, att jag visar konkret vad jag gör på plats. För just när det kommer till välgörenhet så kan det också vara väldigt känsligt. För att när du donerar pengar så vill du veta vart går de här pengarna till. Vad gör man med de här personerna? För att det skapas, för de personer som donerar exempelvis till mig har ett förtroende för det jag gör. Och då är det även min skyldighet att visa de här personerna vad jag gör för någonting. Så att uppdaterar jag alltid med bilder, med videos och så vidare. Och det skapar också ett ännu större förtroende. Och det gör också att även fler människor engagerar sig i det. Så att det är genom att vara aktiv.
Kristina, nu tror jag vi pratar inte mer om det negativa nu. För att vi har konstaterat att nätet är fantastiskt. Och vad vi hör faktiskt från båda är ju att vi ska låta de goda krafterna ta över. Och vi ska låta mängden av godhet och mängden av bra initiativ dämpa de dåliga initiativen istället. Så att, återigen, Gabriella och Mariella, stort tack. Vi är glada för My Safety sida för att välkomna ta hit och lyssna på fantastiska historier om hur bra ni gör saker och ting. Tack. Tack så mycket. Vi har beslutade som sagt för några år sedan att vi skulle dela ut ett pris för att just främja och uppmuntra människor som faktiskt gör bra saker på nätet. Och det har varit, måste tänka, förra året så vann Elsa Dunkels som är en forskare och ja, lite lärare och allt möjligt uppe i Umeå som kan mycket om nätet och jobbar mycket och skriver böcker och annat. Och det har varit en fritidsgård som vann ett tag och det var Polhemskolan i Lund vann en gång. Just det, Andreas Skog uppe i Umeå. Unghästen vann för 2 år sedan. Och våra regler är så att vi vill helt enkelt ha verksamheter som visar på bra kommunikation. För vi tror i Surfa Lugnt att det handlar mycket om. Att vi vuxna måste vara och prata med barn och unga om nätet. Och vi måste ta plats själva och vi måste ju också föregå med gott exempel på olika sätt. Och nu i år så hade vi, jag tror att det var 12 nomineringar eller 13 nomineringar och vi har haft ett stort röstningsförfarande på våran hemsida. Vi valde ut de 3 som fick flest röster som idag står här som finalister. Att barn och vuxna inte har samma syn och förståelse för nätet vet vi alla. Emma, Cecilia och Sonja från Viktor Rydbergs gymnasium vill ändra på det. Genom Bakom skärmen UF utbildar de föräldrar om sociala medier på ungas villkor. Allt för få vuxna vågar ta fighten mot näthat och dålig ton på nätet. Och allt för många tycks tro att det bara är ett ungdomsproblem. Klass 8F på Östra grundskolan i Huddinge vågar dock. Genom brev, krönikor och samtal med utbildningsministern har de öppnat ögonen på många. Hur ska vuxna agera för att trygga nätet för våra barn och ungdomar? Hur tar vi upp diskussionen och ger stöd till de utsatta? Svåra frågor som Caroline Engvall inte ryggar för att svara på. Genom intetillsalu.se hjälper hon unga som har sex som självskadebeteende. Caroline Engvall är inte här. Hon är i Thailand och jobbar i flera månader och skriver på en ny bok. Men vi har de 2 andra finalisterna här. Och det är dels ett UF-projekt från Viktor Rydbergs gymnasium. Vill ni komma upp på scenen? Eller golvet? Vill ni berätta lite mer om ert bra projekt som har gjort att ni har kommit här till final? Ja, vi har då startat ett UF-företag som heter Bakom skärmen där vi föreläser för föräldrar om sociala medier från en ungdomsperspektiv helt enkelt. Och det här gör vi för att vi tror på att en ökad förståelse hos vuxna kommer att öka kommunikationen mellan barn och unga och deras föräldrar. Värt en applåd, eller hur? Tack. Sen har vi klass 8F här, eller inte hela klassen, men 8 tror jag ur klassen från Huddinge, Östra grundskolan i Huddinge. Vill ni vara vänliga och komma upp? Kan inte ni också bara berätta lite snabbt live vad ni gör för någonting? vi har en klassblogg där vi har lagt upp det vi jobbar med och det har varit till exempel en broschyr som jag håller på med som handlar om näthat och också om hur vuxna beter sig på internet. Ja.
För det är det ni har lite reagerat för, att man klagar väldigt mycket på unga människor, men att egentligen så är det kanske vi vuxna också som faktiskt inte förstår vad vi borde göra. Jo, vi har ju märkt av det bland annat. Vi har haft till exempel dåliga kommentarer sagda av oss från Hanif Bali bland annat, och som vi då stod upp för oss själva och skrev bland annat olika krönikor och texter om, som sedan blev publicerade i tidningar. Mm. Kul. Två fantastiskt bra projekt, eller hur? Ska vi ge klass 8F också en applåd? Och nu är det bara en av de här projekten som kan vinna 25 000 kronor av oss. Men i styrelsen så tyckte vi att båda era projekt var helt fantastiska och verkligen värd all uppmuntran. Så vi får se hur vi kan hjälpa till och sprida era goda idéer på olika sätt, även om inte båda projekten har kunnat vinna. Utan den som har vunnit årets Surfa Lugnt-pris, det är klass 8F i Östra grundskolan i Huddinge. Vi har ett litet diplom som ni kanske kan ha på klassrumsväggen, eller om ni har något litet klassrum. Ja, vi har något litet hemmaklassrum. Ja. Tack snälla. Ja, tack. Får ni gå hem sen och hälsa till alla andra i klassen som inte är med här idag? Att ni gör ett fantastiskt bra insats, tycker jag. Och det tål verkligen att fundera på oss, för oss vuxna, hur vi beter oss. Också. Så vi ska börja föregå med gott exempel om vi inte har gjort det tidigare. Fortsätt bråka med vuxna. Tusen tack för idag.